Den världsberömde krokodiljägaren Steve Irwin, som avled sedan han stungits av en stingrocka vid en filminspelning, har begravts i Australien. He's at peace now. But I'd like you to grieve for the animals. The animals have lost the best friend they ever had. Som ett bevis på Irwins stjärnstatus blev det ingen ordinär begravning. Hollywoodstjärnor hade skickat bandade hälsningar och Australiens premiärminister John Howard höll tal. Steve Irwins 8-åriga dotter Bindi höll också ett tal om sin berömde far. My daddy was my hero. He was always there for me when I needed him. He listened to me and taught me so many things. But most of all, he was fun. I know that daddy had an important job. He was working to change the world so everyone would love wildlife like he did. I had the best daddy in the whole world, and I will miss him every day. When I see a crocodile, I will always think of him. Nationen stod stilla då begravningen direkt sändes i TV från arenan på Australia Zoo i Queensland där Irwin jobbade. Över 5000 personer var på plats under ceremonin där Irwins vildmarksutrustning paraderades förbi och hans familj matade elefanterna, något som Steve alltid tyckt om. Steve's passion for elephant conservation has spanned from the tsunami ravaged Banda Aceh. Det hela avslutades med att några anställda på djurparken la ut blommor som formade den världsberömde krokodilmannens favorituttryck.